Innan vi spelar nästa sats tänkte jag berätta lite om tonsättaren William Wolstenholme. Han kom från Blackburn i norra England, precis som min mamma förresten. Han föddes blind, men det var inget som hindrade honom. Han var väldigt begåvad, men han fick ganska mycket hjälp på vägen. Hans föräldrar var musikaliska, så först fick han lära sig att sjunga. Sen skickades han till en skola för synskadade i Worcester. Och där fanns en rektor som tyckte att eleverna kunde klara av vad som helst om de fick förutsättningar. William fick spela piano och orgel, och till slut tog han sin kandidatexamen på universitetet i Oxford. Där lärde han känna tonsättaren Edward Elgar, och de blev vänner. Edward hjälpte honom bland annat att skriva ner noter åt honom när han började skriva egen musik. William blev en väldigt duktig organist och var till och med på turné i USA. Och det blev en stor succé, för att i Buffalo till exempel fick 2000 personer inte komma in för att det var fullt. Ja, det var inte dåligt. Det var innan corona. Han hade en väldigt bra minne och kunde memorera långa stycken efter att ha hört dem bara en gång. Och det var till stor hjälp, för att han var tvungen att lära sig allting utan till, naturligtvis. Vid sin död 1931 var han en världskänd organist och tonsättare. Han skrev mest orgelmusik som han framförde själv, men också en del annat, som den här kvintetten.